Jo, det är Sen han. Sen så seg den. det kom en simmandes ut med en kista. Det var en captain Dude, chest. Jag tror inte vi har så bra. Vi ligger nog inte särskilt bra här. Tror vi rätt som den här snubben igår typ. Men ska vi köra på då eller vad? För nu håller på att lägga på looten in i ja, captain's de är kanske quarters. Klara här då. Vi testar att snika på med GP:na så att gå ner under däck typ är de hur vi gör. Ja, vi provar då. Vi provar då. Nu liksom, för nu går de väl efter nästa kista antar jag. Så gick de andra in eller? Han står vid harpoonen nu. Jag tar och försöker simma. Ja, jag gick och hämtade GP:n så jag är lite efter. Jag kör sakta sim liksom, jag sprintar inte nu. Jag kan klättra upp nu. Tror jag det kanske ja. Blir lättare att se. Tänk på att du kan ses från. Jag ligger takt vid wheelen. Oh god, han tittade mot mitt håll. Mermaid! Hoppas de inte tänker på det. Okej, chilla nu. Nu är det folk på... Det är två stycken. Dude, de här har Pirate Legend Cursen alltså. Det är om den här snubben kommer för nästa kista, så ser han mig. En sprang under däck. Jag tror att de är lite uppmärksamma nu helt plötsligt. Han tittar ut vänster, en snubbe. På mermaiden då, troligtvis. Ja. Du måste säga till så fort om du tror att de har märkt mig. Och den snubbe i vattnet. Det är svårt att säga, de håller på att leta sig ut som. Typ. Du, han i vattnet måste ha sett mig. Han är, de håller på att titta ut över kanten liksom. Nu kommer en snubbe och tittar ut över dig. Ja, det blir fighter finish nu. Bra hit. Bra hit, bra hit. Nej, jag dog. Alltså det är bara Dark Adventure-grejer. Fick en. Nice. De åker. Fick en till. Man kan swordluncha med alltså, vilken snubba alltså. Jag fick den. Nice. Sink. Så klappa på åtta med det för du den.